Så, nu är Jakob, nu ska jag sätta mig och lyssna på er. Jakob kommer nämligen att förena ordet, det kämpar som att lyssna. Man får ju vad Jakob säger ens. Det är klart, man bara prioriterar. Det är fel på Jakob. Han undrar ju här. Då är Jakob, när han har ordet så sköter det här. Någon säger bra på prostitution. Vem ska ju börja prata om det? Varför? Så, man kan välja sällskap, man kan inte tvinga till att göra det. Så bra. Ja, men du. Nej, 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 nej. Nej, jag först. Alltså, ingen tjej vill typ. Alltså, de... Det vet du. De kanske, visst de har svar. Nej, jag får så jävla förbannad. Man hade visat lite där i rekursen. Ni var, Anders, jag var först. Nej, men nu, titta. Ingen tjej eller kille mår bra av detta. De, okej, om de tjänar massa pengar och de inser det själva, hur tror du de kommer må sen? Att de har, är tvungna att ha sex med killar bara för att kunna leva, bara för att kunna få mat och kläder och allting sånt. Ingen tjej mår bra av det. Och jag tror inte du skulle tycka det var så jävla roligt om du får höra en sån berättelse någon gång. Om en tjej sitter så och du skrattar inte. Nej, men jag fattar inte varför du sitter och säger så här nu. För att du sitter bara här och säger bara för att du tycker själv att det är så jävla roligt och alla skrattar åt dig. Det är inte roligt när de inte har pengar, måste göra det. Men om de ska göra det och välja själv här, då får de betala för det. Men nej, för att det ska bli förbjudet, för det är ingen mår bra av det. Tänk dig att de är så på gatan, då tycker du det är förbjudet. Ja, men Jakob, eller Jesper, ärligt talat, du är så jävla dum i huvudet. Pling, ja, och Jesper, kolla. Ja, okej, alltså... Kan inte sitta och säga att du är djupet, eller vad säger du egentligen? Är det därför jag blir ordet? Ja, men om man har så jävla åsikten... Han säger så jävla dumma kommentarer, så fan! Han säger så jävla dumma kommentarer! Men kan inte bli lugnt? Alltså, man säger inte att han är djup i huvudet på en debatt. Ja, men vad fan, om han sitter och säger sådana jävla dumma åsikter hela tiden... Ja, hans åsikter, okej, hans åsikter, man säger inte sitter och säger sådana dumma kommentarer hela jävla tiden. Debattera en debatt då! Men oj! Han lyssnar på dig och du lyssnar på honom och ingen säger att hon är... Jag lyssnar på honom! Det är det jag sitter och gör, men om man sitter och gör man kommer att höra. Nej, sitter och skrattar. Pratar man om då, säg inte att han är dum i huvudet. Ja, men lägg dig inte, eller han och jag sitter och pratar då. Du kallar honom inte dum i huvudet. Ja, jag visste, jag gjorde det precis. Det är väl som fan inte din grej. Nej, det är bra. Chilla på det. Nu går ordet. Come on, man.
älskar debatter. Jag var helt inne på julgrejen. Jag tror jag sitter och väntar här en bra stund. Ja, men vad fan. Jag kan sitta och vänta på mina jävla ord. Men därtill, så som Julius säger, han har helt rätt. Vi går inte in och säger till någon annan att han är det eller hon är det. Ja, får jag se en sak? Hoppa, det här är inte på 100 andra jävla lektioner. Det här är inte på alla andra jävla lektioner. Varför får jag skit för det då? Vi pratar allmänt. Vi håller oss till det vi ska. Det är inte så att det är något ena eller andra. Utan vi ska sköta oss. Vi ska hålla oss till det som är. Vi ska skippa skoldomarna. Ja, får jag säga det? Får man hålla på med mobilen och sitta och skicka sms då? Nej, jag är inte så i debatten. Jättefint här förlämpar alla kvinnor, alla tjejer som vill kvinna. Och män, det är alltså 90% är säkert kvinnor. Nej, det är inte. Ja, men då bara säger jag. Ja, men han sitter och förlämpar tjejerna och säger bara, ja, men de har varit där.